Just nu pågår stora protester i centrala Stockholm. Tusentals demonstrerar mot polisvåld. Och för att visa stöd för protesterna i USA har det uppstått flera sammandrabbningar också mellan polis och demonstranter, som ni ser här. Två personer har anhållits för våldsamt upplopp. Ytterligare personer har omhändertagits. Just nu befinner sig demonstranterna utanför det kungliga slottet. Och våran utsända, Libertad Mancini, är där också. Beskriv vad det är som händer nu. Jo, men nu så har ju ett hundratal personer som var med på den här fredliga demonstrationen som hölls då på Sergels torg med polistillstånd mellan 6 och 8. En liten del, alltså ett hundratal av de 1000 som var där, fortsatte och marscherade runt om på olika platser i centrala Stockholm. Och nu befinner de sig precis utanför slottet, som du nämnde. Och till en början så har ju stämningen här varit ganska hetsigt. Man har sett hur polisen har tagit till visst våld för att förskingra den här gruppen. Ja, hur skulle du beskriva den här stämningen? Jo, men det som var en ganska fredlig manifestation har nu blivit någonting mer. Ja, men det är en hetskare stämning, och jag pratade med en polis som sa att det här var inte alls vad de hade förväntat sig, utan det har blivit mycket större än vad polisen trodde att det här skulle bli. Jag pratade också med demonstranter som beskriver sin ilska och gärna vill manifestera den ilskan, samtidigt som då polisen måste förhålla sig till den här restriktionen om att vi inte får vara och vistas mer än 50 personer tillsammans på samma tillställning. Tack, Libertad, för den rapporten. Vi ska